sagan om Nussekudden. Kalle tyckte mycket om sin mamma och sin pappa. Det bästa han visste var att krama dem och att pilla på allt mjukt och skönt som stod ut. Och ibland måste han bita lite också. En dag kom pappan hem med en stor kudde. Här ska du få något annat att bita i, sa han. Nusse, sa Kalle, som ännu inte lärt sig att säga kudde. Han var lycklig. Fyra mjuka, sköna hörn att pilla på. Nussekudden fick följa med överallt. Och varje kväll somnade Kalle och Nussekudden tillsammans. Om dagarna låg Nussekudden i Kalles skåp på dagis och väntade på att få följa med Kalle hem. Men en kväll, när alla hade gått från dagis, var Nussekudden ensam kvar. Och där hemma kom Kalle plötsligt ihåg. Han hade glömt Nussekudden på dagis. Kalle grät och grät. Det där lusiga fjäderfodralet, sa pappa. Kalle grät. Du får bita i mig istället, försökte pappa, var som helst. Men Kalle bara grät. Ja, du får allt hämta Kalles kudde, sa mamman till pappan. Tyvärr var Kalles dagis låst. Pappan var tvungen att lirka upp ett fönster för att komma in. Ja, det här är ju inte klokt, muttrade han. Göra inbrott för att hämta en gammal kudde. Kalle slutade gråta. Nu var det spännande. Plötsligt tvärbromsade två polisbilar med sirener och blinkande blåljus framför dagis. Ut rusade fyra poliser och hoppade in genom fönstret som Kalles pappa öppnat. Kalle funderade på vad poliserna kunde ha glömt på dagis när de kom ut med Kalles pappa i handbojor. Pappan viftade med kudden och försökte förklara. Inbrott? Ja, det kan ni få fängelse för, sa polischefen. Då gick Kalle fram och drog polischefen i batongen och sa. Pappa var tvungen. Nussekudden var ju inlåst. Då tänkte polischefen på den snuttefilt han själv haft som barn. Han log och låste upp handbojorna. Ja, då bråkar vi inte mer om det här. Men gör inte om det. Efter det här försökte pappa få Kalle att sluta med kudden. Det är inget ballt med kudde, va? Ingen blir avundsjuk på en kudde. Kuddar har varken 10 växlar eller stillbild eller radiostyrning. Man kan inte ens spela kula med dem. Men Kalle bara log och kramade Nussekudden. När Kalle började skolan påstod pappan att man inte kunde ha med sig en så löjlig sak som en nussekudde till skolan. Kan man visst, sa Kalle. Den får lagom plats i ryggsäcken, så det är så. Kudden var särskilt bra att ha när Kalle var målvakt i ishockey. Då kunde inga puckar skada honom. En dag började en ny pojke i skolan. På rasten kom han fram till Kalle och sa. Det är bara småungar som larvar omkring med gamla kuddar. Nej, det är väl ingen småunge, sa Kalle. Du är inte klok, sa den nye. Och skulle just till att klå upp Kalle. Men de andra barnen hejdade honom. Nej, låt bli Kalle. Han älskar sin kudde. Det är lite konstigt, men han är bara så.
Och man måste få vara som man är, sa lilla Ellen. Efter skoldanserna i gymnastiksalen brukade Kalle skjutsa hem Ellen på pakethållaren. Då fick hon sitta på kudden. Men sen blev Ellen kär i Göran som hade moped. Kalle grät sig till sömns med sin kudde. När Kalle och Nussekudden hade gått ut skolan var det dags att göra lumpen. Kalle gömde alltid Nussekudden väl. Han var rädd för vad de andra skulle tänka. En dag kom majoren på inspektion. Han tittade i Kalles låda för bomber och granater. Där låg kudden. Är detta bomber och granater? Skrek majoren. Nej, det är min kudde, sa Kalle. Varför har soldaten en kudde i lådan för bomber och granater? Va? Skrek majoren. Om det skulle bli kuddkrig, major, sa Kalle. Då kunde majoren inte låta bli att skratta. Han älskade kuddkrig. Efter lumpen blev Kalle kock. Nussekudden var alltid med. Men en dag tog Kalle miste och var nära att mala ner kudden i köttfärsen. Då band han fast kudden på magen för säkerhets skull. Nu var han både tjock och glad, precis som hovmästaren tyckte att kockar skulle vara. Kalle utnämndes till mästerkock. Och så fick Kalle stå inne i restaurangen och vända pannkakor i luften. En flicka kom varje dag för att äta pannkakor, men mest för att titta på Kalle. En kväll gick de på bio. Jag är kär i dig, du fete, glade kock, sa flickan. Jag är kär i dig, sa Kalle. I dig och min kudde. Och så berättade han allt om Nussekudden. Flickan tänkte efter. Sen sa hon. Jag är kär i dig ändå, du magre, glade kock. Då gifter vi oss, sa Kalle. Ja, men kudden får inte vara med på bröllopet. Det blev ett trevligt bröllop trots att Nussekudden saknades. Men när Kalle och hans nyblivna fru kom hem sa hon, ja, nu när du har mig får du strunta i den där gamla kudden. Jag kan inte leva utan Nussekudden, sa Kalle. Mig eller kudden, sa frun. Kalle försökte glömma Nussekudden. Han började löpa flera mil om dagen. Och eftersom det inte hjälpte började han röka och supa något förskräckligt. Men han kunde inte glömma Nussekudden. Eftersom han blivit mager och arg istället för fet och glad och eftersom han dessutom kastade pannkakor på gästerna fick han sparken från sitt jobb. Frun tröttnade på honom och reste hem till sin mamma. Då stod Kalle inte ut längre. Jag måste ha min Nussekudde. Men var fanns Nussekudden? Kalle letade igenom hela lägenheten och hela hyreshuset och alla soptunnor. Alla feta han såg klämde han på magen.
Till sist åkte han till soptippen och letade i 3 dagar. Ingen nussekudde. Då tog Kalle sina sista pengar, köpte massor av nya kuddar och åkte hem. Sen satt han i dagar och nätter och kramade och pillade och bet. Men ingen var som nussekudden. En dag när Kalle satt i köksbordet och grät efter sin nussekudde råkade han se en liten annons i tidningen. Så här stod det. Nussekudde upphittad återfås på Pilovsgatan 23, 2 trappor ner. Kalle darrade av upphetsning. Tänk om! Kalle var förskräckligt nervös när han ringde på stora porten till Pilovsgatan 23. Vad vill ni? Sa jätten som öppnade. Jo, jag såg i tidningen att det var någon som hittat något. Hittas vad då? Sa jätten. En nussekudde. Kom med här, sa jätten. Jätten öppnade en dörr som det stod garderob på. Innanför fanns en svart trappa som ledde brant nedåt och som lystes upp av fladdrande stearinljus. Jätten klampade ner för trappan. Kalle följde efter, livrädd. Jätten öppnade en dörr som det stod ej garderob på. Föste in Kalle och slog igen dörren bakom honom. Det var kolsvart runt Kalle. Han såg ingenting. Men han hörde människor andas och viska runt omkring. Och plötsligt dånade en röst i mörkret. Är det du som har tappat en nussekudde? Ja, viskade Kalle. Och då blev det plötsligt ljust. Hurra! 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 Applåder och hurrarop, kuddar som flög i luften. Kalle stod mitt i en sal som var full med jublande människor. Och på bordet framför honom låg hans egen nussekudde. Tack, sa Kalle, och glädjetårarna rann ner för hans kinder. Han såg sig om lycklig med kudden i famnen. Runt om satt människor och kramade egna nussar. Kalle kände igen både majoren och en gubbe från TV. Vi hittade din kudde och vi vet ju vad en kudde kan betyda, sa TV-gubben. Eller en gammal nalle eller en filt. Men det är inte alla som förstår sånt. Är man vuxen vågar man inte visa sig på stan med en nussekudde. Därför brukar vi samlas här i hemlighet. Välkommen till hemliga nusseklubben, ropade de andra. Från och med nu var Kalle en lycklig människa. Han var inte ensam. I samma ögonblick satt Kalles fru hemma hos sin mamma. Hon drack te och åt tigerkaka och tänkte. Jag undrar hur Kalle har det. Jag tror jag måste resa hem. Och det gjorde hon. Sedan levde de tillsammans alla sina dagar, utom torsdagar, då Kalle tog nussekudden och gick till nusseklubben. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut.